Ett sätt att minska näringen i vattendraget är att anlägga en fosfordamm. Det är en miljöåtgärd som gynnar vattendraget och kan även gynna produktionen på sikt. Du som lantbrukare kan få miljöersättning för att anlägga en fosfordamm. Fosforn som finns i dammen kan sedan plockas upp tillbaka till åkermarken. Men för att få veta lite mer hur man anlägger en fosfordamm ska vi besöka en damm som används för forskning. Under höga flöden som vårfloden så transporteras det mycket jordpartiklar och fosfor från jordbruksmark. Och för att inte det här ska transporteras rakt ut till sjöar så kan man anlägga en fosfordamm. Fosfordammen minskar vattenhastigheten från ett befintligt dike så att jordpartiklarna och fosforn kan sjunka ner till botten. Fosfordammen ska placeras högt upp i avrinningsområdet nära de fält som har problem med höga fosforförluster. Man kan till exempel titta ifall man har lerjordar eller mjälajordar som är erosionskänsliga. Från dem så transporteras det ofta mycket fosfor och jordpartiklar. Så om det är väldigt grumligt vatten under höga flöden så har man oftast problem. Markkarteringen kan hjälpa till att visa om det är höga fosfortal i marken. Och det är det oftast i rasthagar eller mark som har stallgödslats under en längre tid. Fosfordammar ska bestå av två delar, en djupdel och en vegetationsdel. Den djupa delen ska vara cirka en fjärdedel av dammens totala yta och vara 1 till 1,5 meter djup. Den andra delen utav fosfordammen ska bestå av ett vegetationsfilter som är grundare 20-40 cm djup. För att påskynda växtetablering kan man plantera växter från en närliggande sjö, till exempel svärdslilja eller högväxta starrarter. Reningen varierar mellan damm och under olika år. Upp till 40% av fosforn som kommer till dammen kan stanna kvar i dammen. En damm kräver lite skötsel. Efter högflöden och vintern så är det bra om man kontrollerar så att dammens inlopp och utlopp fungerar. Det är även bra om man kan kontrollera djupet, för efter några år så kan det vara dags att tömma den djupa delen på sediment. Ja, nu är vi på Häckensta lantbruk och jag bedriver dikoproduktion och jag har ekologisk inriktning. Och jag har valt att göra en sedimentationsdamm så att jag kan ta tillvara på fosforen som jag kan använda på åkermarken istället. Vi började med att bredda diket och vi grävde så långt vi kunde. Och fyllnadsmassorna de körde vi ner och höjde upp de låglänta områdena. Alla åtgärder jag genomfört har jag genomfört själv. Jag har haft väldigt svårt att få in dem tidsmässigt i produktionen. Men jag har valt att prioritera dem. Miljövinsterna är väldigt stora. Och för att det här projektet har kunnat genomföras så har jag haft väldigt nära kontakter med rådgivaren som har hjälpt mig allt från projektering till genomförandet. Vi som rådgivare kommer hem till er gård och gör gårdsbesök så går vi igenom de naturliga förutsättningarna för just er gård. Ja, den tanken är ju där att där ska man ha växtlighet. Vi tittar på var man kan placera dammen i landskapet och hur den ska utformas där. Vi tittar också på dränering och dikningsföretag och tipsar även om projektering, juridiska frågor och hur man kan söka pengar. Det är det här materialet då som innehåller fosfor och leran och det här vill man ju inte ha ut i vattendraget. Inom Greppa näringen kan du få gratis rådgivning om fosfordammar. För att komma i kontakt med en rådgivare så är det lättast att kontakta din länsstyrelse och fråga efter Greppa näringen så kommer de lotsa dig vidare.